bam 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 bam. Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag så ska vi öppna paket från Wish. Så yes. Och jag ber om ursäkt om det är mörkt, men jag kan inte ja. Snygga. Snygga ju. Så här ser de ut. Nu sitter jag här på golvet istället. Och det är bättre ljus då. Här är de här byxorna. Som ser ut så här. Och sen har de så här fickor. Nice. Så det är de byxorna. Sen tar vi det här paketet. Som ser ut så här. Som ser ut så. Och sen ser ut så här på baksidan. Eller framsidan. Så den ser ut så. Jättesnygg. Och sen kommer jag testa dem här. Sen har jag shorts som ser ut så här. Jättesnygga. Och sen sist men inte minst det här. Jo man, inte tugga. Inte tugga på kameran. Och sen en tröja, eller linne är det. Som ser ut så här. Nice. Så nu ska vi testa dem här. Perfekt. Och ja, jag är jättenöjd med de här sakerna. Och jag hoppas ni tyckte om den här videon. Tumma gärna upp. Och Tali, vad gör du, din galning? Nej, men hoppas ni tyckte om den här videon, så hörs vi i nästa video och glöm inte att ta hand om er. Så, ja. Oj, gud. Så hörs vi i nästa video. Bye!